ibland. Sidorna 9-21. Här finner ni enkel livsstil. Och därefter den tidiga kyrkans syn på rikedom och egendomsgemenskap, sidan 13. Och så avslutningsvis 7 sätt att bekämpa fattigdom enligt Bibeln, sidan 18. Så vi får se hur mycket vi hinner med det här passet och sen som kommer i nästa. Men vi börjar med att tala om enkel livsstil. Ordspråksboken, kapitel 30, vers 8, säger: ge mig varken fattigdom eller rikedom, men låt mig få den mat jag behöver. Det är det ideal som jag förkunnar. Och det är många som missuppfattar det och säger: ja, men du har ett fattigdomsideal, Mikael, du vill att alla ska vara fattiga. Men jag vet hur hemskt det är att vara fattig. Så jag möter då ofta hemlösa romer och andra människor som är väldigt fattiga. Och det är väldigt stora plågor i det. Så det jag säger är att vi ska sträva efter jämlikhet och enkelhet. Där vi varken lider nöd eller har överflöd av ägodelar, vilket ju får till konsekvens att andra lider nöd i onödan. Det jag vill är att vi lever enkelt och nöjer oss med det nödvändigaste. Strävar efter förnöjsamhet istället för konsumtionshets. Så att vi frikostigt kan dela med oss. Jag tycker att det är lite problem att det är så många kristna som lever precis som alla andra. Man har samma livsstil, samma kläder, samma mönster och samma hobbies. Och det är många kristna som strävar efter att kristifiera olika saker. Så man ska lyssna på kristen musik, man ska gå i kristna skolor, åka kristna bilar och dricka kristen läsk. Men ja, tänk om Jesus kallar oss till att vara annorlunda. Romarbrevet 12 säger att anpassa er inte efter den här världen, utan låter förvandlas genom sinnets förnyelse, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Paulus säger också i Filipperbrevet 3 att vi är medborgare i himlen. Kyrkan ska vara himlens ambassad. Och vi ska liksom, vi är förstås syndare och vi misslyckas, men vi ska ändå sträva efter att leva ett helgat liv i Jesu efterföljd. Första Johannes brevet kapitel 2, vers 6, tror jag det, säger att den som säger sig tillhöra Jesus är också skyldig att leva som han levde. Så det vi kallar det till är att faktiskt sträva efter Jesu livsstil. Och en sådan livsstil är enkel. Medan västvärldens livsstil, som Sverige präglas av väldigt mycket, är väldigt extrem på många, många sätt. Och det är ju så att när det är väldigt många som beter sig på ett visst sätt, så blir det normalt. Även om det skulle vara så att 90% av jordens befolkning inte alls lever så, för så är det normalt. Det är så vi är uppväxta och det är så alla vi känner lever, va? Som det här att vi äter kött varje dag, vilket är extremt konstigt. Historiskt sett och även globalt sett. Förr i tiden så åt man kött max en gång i veckan, söndagsstekarna. Och i många länder i majoritetsvärlden, Afrika, Asien, Latinamerika, så är det väldigt ovanligt att man äter kött, för att man inte har råd. För att det tillhör vardagslyxen som kommer väldigt sällan. Men här har det blivit något vi gör varje dag, vilket får väldigt stora konsekvenser på miljön. FN har sagt att kött är den miljöfarligaste ingrediensen som finns på grund av klimatpåverkan. Så sådana saker så gör vi utan att reflektera. Den globaliserade handeln som vi är involverade i, att i princip alla i Sverige har köpt varor som har producerats under väldigt hemska arbetsvillkor i Asien. Det är något som liksom är integrerat i vårt system och som nästan har blivit normalt. När det kommer varor som produceras under bra arbetsvillkor, när det kommer matvaror som inte har besprutats, då är det de som är märkliga och som får en speciell märke och som blir dyrare i affärerna. Ni kanske har hört den här ICA-affären i Nyköping, som då satte upp skyltar på sina bananer som hade ekologiska bananer och besprutade bananer. Och försäljningen av ekologiska bananer raketsteg. Och det de sa var ju sant.
Men vi har blivit så vana vid att normala bananer, det är det som man använder gifter som gör arbetarna sterila. Och det är liksom, det är det samhället vi lever i. Och det som Bibeln utmanar oss till är att se bortom detta. Se på Jesus och se på liksom, hur kan vi vara ett alternativ? Hur kan kyrkan vara en plats som gör sig fri från de här ohållbara strukturerna som vårt samhälle präglas av? Så att vi faktiskt i vår livsstil uttrycker Guds rike konkret. I världen idag så spenderar vi 2 biljoner dollar på underhållning och media varje år. Det är nästan lika mycket som vi någonsin har gett bistånd till fattiga länder. De pengar vi spenderar på Simpsons och Idol, det är lika mycket som alla världens rika länder någonsin har gett till världens fattiga länder. Och ändå är just underhållning och liksom TV och bio och musik och sådana former av media något som vi ganska okritiskt konsumerar mer och mer och mer och mer. Det var på nyheterna för några år sedan att Avatar, James Cameron, nya storfilmen, är den dyraste filmen som någonsin producerats. 1 miljard dollar tror jag den kostar. Och det framställs som något fantastiskt. Det är som, wow, det måste vara en jättebra film detta. Och då blev det också mest sett på bio. Men vänta lite nu. Det är 50 000 människor som dör av fattigdom varje dag. Och så spenderar vi 1 miljard dollar på en film om rymdvarelser. Vi behöver vara lite mer kritiska till den onödiga konsumtionen. Jag läste en kurs i klimatledarskap på universitetet. Och då hade vi en väldigt intressant föreläsning om mat och klimat. Så då var det en föreläsare från SLU, Sveriges lantbruksuniversitet, som talade om hur man liksom äter mat på ett miljövänligt sätt. Och hennes svar var förstås att vara vegan i så hög utsträckning som det går, eller ät inälvor. För det är något som slängs bort på slakterierna, så det kan du äta. Det var alltså bara några veganer i klassen som blev jättearga för att de ville att vi skulle äta inälvor, så det blev det debatt kring det där. Men sen efter att vi hade pratat om det så bad man oss tänka på följande frågor. Kan en miljövän använda smink? Och kan en miljövän dricka alkohol? Och så diskuterade vi två och två och så redovisade vi våra svar. Och de allra flesta de pratade om smink, mascara som inte hade testats på djur och ekologiska viner och sådär. Och så, ja. Men frågan är, ska vi överhuvudtaget producera och konsumera smink och alkohol? För det är ju något vi inte behöver. Så är det miljövänligt etiskt att konsumera och producera onödiga saker? Och då i min klass, det var ganska få kristna där och ganska få nykterister. Så de var liksom, är du inte miljövänligt med alkohol? Och sådär, och jag som man och nykterist, jag var ju otroligt odrabbad av detta svåra dilemma. Men hon satte fingret på något som jag utifrån mitt studie av Bibeln länge tänkt på. Och det är skillnaden mellan vad som är nödvändigt och onödigt. När Paulus säger i 1 Timoteus 6:8, vi ska vara nöjda med mat och kläder, framställer han då inte en livsstil som är väldigt enkel. Orden han använder där, 1 Timoteus 6, är lite bredare än just mat och kläder. De grekiska orden uttrycker ungefär näring och skydd. Så man kan ju tänka sig att han även hade vatten och möjligtvis mediciner och tak över huvudet i åtanke. Men poängen är ändå att liksom, det ingår nog knappast segelbåtar och rollerblades. Så, utan vi ska vara nöjda med det nödvändigaste. Det är liksom vad Bibeln förkunnar. Johannes Döparen var ju någon som praktiserade detta. Han förespråkade ekonomisk jämlikhet. Han sa i Lukas 3:11, den som har 2 tunikor ska dela med sig till den som ingen har, och den som har mat ska göra på samma sätt. Så det är enligt Johannes Döparen hur vi ska leva.
Och som en konsekvens av det så levde han också mycket enkelt. Han bodde ute i öknen, han åt gräshoppor och han klädde sig i kamelhår. För Jesus, han var kanske inte lika asketisk som Johannes Döparen. Han drack ju vin till skillnad från Johannes Döparen. Men det vi även ser i Jesu liv är att han lever väldigt enkelt. Och som sagt, lever i egenomsnitt, ger gemenskap med sina lärjungar, uppmanar till generositet gentemot de fattiga. Och en enkel livsstil är vad världen idag ropar efter. Jag tror att det är liksom det som vi läser om i Nya Testamentet, det är en lösning till väldigt många olika problem. Idag så dör fler människor av miljöförstöring än sjukdomar i utvecklingsländer. Enligt Omvärlden, som är en tidning som täcker biståndsfrågor. Så alla de fattiga människor i utvecklingsländer som dör av malaria och HIV, tuberkulos och andra sjukdomar, de är färre än de som dör av miljöförstöring i dessa länder. Av förorenad luft, förorenade vatten, oljeborrningar, alla möjliga sorters miljöförstöring. Och det visar ju att miljöfrågorna, det handlar inte bara om att rädda ekorrar och granar, utan det handlar om att värna om vår egen överlevnad. Och i synnerhet de fattiga. När det gäller klimatet så brukar man tala om klimatorättvisa. De rika länderna som har orsakat de största utsläppen och de fattiga länderna som kommer drabbas hårdast av klimatförändringarna. Som utvecklingen går nu så närmar vi oss en 4 grader varmare värld. Eftersom ganska många forskare numera säger att det blir väldigt, väldigt svårt att hålla 2 graders målet på grund av att ingenting händer. Det är business as usual, vi fortsätter konsumera och använda fossila bränslen. En 4 grader varmare värld kommer få katastrofala konsekvenser, i synnerhet för de fattiga. Enligt Världsnaturfonden så är Sverige det 10:e värsta landet i världen när det gäller ekologiska fotavtryck. Så gick det med den svenska goda självbilden. WWF säger, som jag nämnde förut, att om alla levde som svenskar skulle det behövas 3,7 jordklot. Och den bistra sanningen är att vi har ett jordklot. Så vi lever nästan 4 gånger för rikt, helt enkelt. Enkel livsstil, det är inte bara liksom en liten hipp alternativ grej som man kan göra om man vill vara lite cool. Det är faktiskt en nödvändighet i världen idag, att vi lever mycket enklare. Och det kräver förstås en samhällsomställning. Och det är politiker och företagare som har ett väldigt, väldigt stort ansvar i att göra den omställningen. Men även vi som privatpersoner och i synnerhet vi som kyrka. Som global kyrka omfattar vi faktiskt 2 miljarder människor. Vi kan göra något för att leva enklare så att vi värnar om Guds skapelse och också kan få till en ekonomisk utjämning. När vi genom att leva enkelt och ge mer kan hjälpa de fattiga i högre utsträckning. Jag ska avsluta detta lilla pass. Jag pratar om lysprodukter. Och vad är då lysprodukter? Jag ser det på sidan 11. Ja, det är en term jag kommer på. För lyxprodukter, underhållningsprodukter och skönhetsprodukter. Och det är typiskt sådana saker som är rätt onödiga som vi kan byta ut mot att istället ge pengar till de fattiga och ägna oss åt andra saker. Lyxprodukter är ganska svårdefinierat. Det kan röra sig från allt från fin mat till lyxbilar. Det som heter guldkant på tillvaron, det som man vill unna sig, eller som Johanna säger, det som är köttets begär, ögonens begär och högmod över livets goda. I USA så spenderar man mer pengar på lyxvaror än vad hela OECD-världen ger i bistånd till fattiga länder. Så det är en blind fläck, skulle jag säga, i miljödiskussionen. När man diskuterar så här hur vi ska leva miljövänligt, då är det ofta, pratar man också ofta om att byta ut lamporna till lågenergilampor och köra mindre bil och äta mindre kött och sådär. Men det här lyxen som vi i allt högre grad konsumerar, och det är liksom i synnerhet de väldigt rika, men även medelklassen konsumerar lyxprodukter då och då. Det är något som förstås
har en väldigt negativ miljöpåverkan, och de pengarna skulle vi kunna ge till de fattiga utan att få försämra livskvalitet för det. Underhållningsprodukter handlar förstås om film, musik, spel, sport, resor, hobbies med mera. Syftet är att ha kul. Oftast argumenterar man för att det får en att slappna av. Men det finns ju också gratis sätt att ha kul och att slappna av. Och många av de medier som kan ge underhållning ger också information förstås. Ofta är det sammanlänkat. Men dock är det svårt att argumentera för att det är informationssyfte. Man går på bio och lyssnar på låtar och åker till Thailand. I en värld där vi spenderar nästan lika mycket på underhållning och medier per år som vi någonsin gett i bistånd, behöver vi faktiskt skära ner på underhållning. Och det är också något som jag tycker saknas i miljödiskussionen, men som jag skulle vilja lyfta. Och sen skönhetsprodukter innebär mode, smycken, frisyrer, smink med mera. Dessa produkter köper man för att man vill se bra ut. Också för att visa hur rik man är. Många kritiserar det rätt så extrema skönhetsideal som framförallt unga tjejer utsätts för. Men få tar tag i saken, slutar att konsumera för utseendets skull. I Sverige spenderar vi dubbelt så mycket pengar på kläder som på bistånd. Och det är nog inte bara för att det är kallt här, utan väldigt mycket av de kläder vi konsumerar, det är liksom för att sända signaler för visa och uppfas och sådär. Medan första Petrusbrevet 3 säger att er prydnad ska inte vara något yttre, konstfulla bordrättningar, påhängda guldsmycken och fina kläder.